Nej, inte rumpa. Alla. Välkomna till våran vlogg! Där! Du nailar den, Valle. Snyggt! Haffa! Men du, när du kommer... Okej, så nu är vi på väg till affären och ska handla. Och det är svinfint väder. Ja, det är helt fantastiskt. Det är så jäkla skönt. Ja, Solen skiner. solen skiner. Första gången på 3 veckor. Ja, du, får jag snabbt berätta lite om veckan? Ja, absolut. Vi har ju skickat in bygglov som ni alla vet. Och vi fick tillbaks kompletteringar på det bygglovet. Och jag fick ridå ner. Jag trodde att det var kört, att vi skulle behöva ta bort källarplanet och att vi skulle behöva vända på våningsplanet. Ja, precis. Vi håller på med visualiseringar förresten. Ja. Så nästa vecka kommer ni få se väldigt mycket av hur vi har tänkt att huset ska se ut. Och det blir sjukt spännande. Ja, verkligen. Jag tyckte det var så fint. Jag cyklar sist, mamma. Han cyklar sist. Ja. Ja, vi löser det. I alla fall så den andra grejen som var lite tokig, det var att vi har inte riktigt löst tillgänglighetsanpassningen. Eller våningen är klar, tillgänglighetsanpassad. Den är så här 90 centimeter i diameter eller vad det är. Att man ska snurra runt i kök och badrum. Och det kan man ju förstå. Men eftersom vi har vardagsrum, kök, toalett och ett sovrum på högsta våningen på det, så behöver vi alltså antingen bygga en ramp eller något sätt för att det ska bli tillgänglighetsanpassat. Ja. Och det var vi tvungna att lösa och jag tror att vi har löst det. Ja, det var den veckan. Det var den veckan. Det var den veckan. Ja. Har du någon fråga? Jag har ju inte kollat igenom era kommentarer alls. Jag har inga frågor. Jag har inte sett några frågor ni har ställt till oss. Nej, men jag har ju tagit ut lite frågor. Och vi kan ju börja med en så här lite privat fråga då. Eller liksom till oss. Och det är ju hur vi träffades. Ja. Ja. Hur träffades vi, Vickis? Vi träffades ju på White Room. Den är ju lite sjuk. Ja, det är det. Ja. Det var en dagsfest där. Ja. Skitrolig dagsfest. Verkligen. Men vi träffades några veckor tidigare. Du kom inte upp. Nej, jag minns inte det. Nej. Men då kan vi liksom inte ha träffats. Alltså det måste varit Jag vet ju att vi hälsade. Ja, okej, och jag men vet då... att jag stod och småchattade lite med Ola Skinnamo, höll jag på att säga. Men han heter Kinnaman heter han. Aha, oj vad coolt. Det var ändå bra. Ja. Så han stod bredvid, så det var nog därför du inte kommer ihåg mig. Ah, nej, men jag tror inte att jag kommer ihåg honom heller. Alltså jag vet inte. Nej. Oj, nu är tvätten klar. Det var ju samma veva som Janne och Jon träffades. Ja, precis. Så att det var väl inte mer typ än Vi skämtade om att vi blev ihop samtidigt. Exakt. Och så typ dejtade vi och till sist så bara, shit, nu är vi ihop. Ja, eller ni bjöd ju ner oss till Monaco. Och så var vi i Monaco. Och sen blev jag helt jättekär i dig. Ja. Efter Monaco. Och jag i dig. Ja. All right, vi går in och handlar lite. Ja, nu går vi in och handlar. Men så träffades vi i alla fall på White Room. Valle, det var någon som sa att du skulle ta alla viktiga beslut i huset. Klarar du av det? Klarar du av ansvaret? Vad? Men de är inte så dyra långt där. Är de inte så dyra? Ja. Vad är det vi ska handla idag? Mat för veckan. Och vad handlar vi? Vad äter vi? Korvstroganoff. 17 korvar. De är inte dyra. Är de inte dyra? Vi kan se. Vi De ser. är inte dyra. Närmar vi oss Friendsin. Godis Friendsin. Ska du köpa den här godisen? Köpa godis. Ja. Fast naturgodis. Okej. Det är inte riktigt godis. Sist, Nej, mamma. Men det är sist. Ja. Köpa det sist. Okej, då ska jag köpa mitt godis först. Mamma, vi har
Här ser vi en hona i sitt naturliga habitat. Stora last i livet. Naturgodis. Mamma, det här Hur ofta äter du naturgodis? Varje dag. Inte för att hänga ut dig, men det är varje dag. Varje dag? Ja. Eller ja, varje dag. Ja. De börjar bli så stora nu. Så. Kul att vi bara filmar på lördag som är godisdagen för kidsen. Ja. Så De får inte äta godis varje dag. Nej. Så det är lördagar. Lite godis. Ja. What's the harm? Eller hur, Valle? Ja. Nej! Faktiskt inte betala. Åh! Du glömmer alltid plånboken. Ah. Det gör inget. Ja! Det har hänt 7 gånger. Ja, exakt. Det gör inget. Det är lugnt. Idag bjuder jag gumman. Vad är det något jag glömt? Jag har glömt plånboken. Ja. Jag tänkte på det angående förra veckans avsnitt, så kommer vi vara lite mer grundliga i husbudgeten senare. Vi var touchade på ytan nu, men vi ska gå igenom det där lite mer sen på vad exakt som har kostat vad. Men jag tyckte det var en bra start att bara börja med ungefärligt vad vi har räknat på. Rullar vi vidare. Äntligen Livis. Ja, bröden, det älskar du. Morsan älskar också. Freaking nice. Yes. Får jag ställa en fråga? Från dig då? Ja, jag hittade en nu i mellan... Jag ska kolla här. Det är... Det är Amanda Engman som frågar. Hon skriver så här: haha, det är helt okej att köpa en hoj i smyg. Jag köpte den här faktiskt utan att Mickis visste om det. Ja. Nej, men Och det här- den grejen är ju faktiskt inte okej. Det måste alla hålla med om. Nej. Ja, det var ingen fråga, jag vill bara säga det. Ja. Det här är från Jens Olsson som har frågat: man kan aldrig ha för mycket motorcyklar. Ja, och han frågade det. Ja, det var typ en fråga. Nej men alltså. Ja, det är säkert några Jag som känner har att det är väldigt skönt att jag har fått stöttning i det här med motorcykelgrejen. av 2 pers. Eller? Ja. Jag tror att resten håller med mig. Ja, nej. Valle, är du hungrig? Jag håller på nästan klart. Oj då. Så hungrig. Ja. Och du hoppas ju maten skinner. Du får gå ut i köket och säga till dem att rappa på. Du, jag har en överraskning sen. Jaha. Vi ska åka och... Jag har ett coolt ställe Ja, som vi okej. ska åka och kolla på. Kul att jag trodde att det var verkligen något fysiskt till mig. Du kan få fysiskt om du vill. Eller vad menar du? Jag menar det är ju typ något materiellt. Alltså. Jaha. Ja. Nej, det var det inte. Nej, men upplevelser. Det gillar du ju. Ja. Ja. Ja, men det blir mysigt. Ja. Det blir bra. Nu käkar vi. Nu käkar vi. Stopp alla, här ska vi. Här har du inte varit, va? Nej. Har du köpt en ny lägenhet? Det hade varit din dröm, va? Ja. Nej, vänta. Så vi vill ju åka 34. Ja, då får vi åka in här. Gud. Åh gud, jag är jättehöjdrädd. Vad ska vi ända upp dit och göra? Vad tror du, Livis? Vet inte. Nu känner jag att jag åker upp.
Åh gud, alltså jag hatar det här. Nej! Gud vad panik. Nej, ingen hoppar hissen. Snälla. Palle, stå still. Snälla, jag ber dig. Kanske. Ja. Okej, nu är ni försiktiga här bara. Oh! Wow! Wow! Vi bytte location lite. Ja, alltså det har varit en struggle för oss idag. Idag har det varit tufft. Ja. Svårt att ställa frågor inne i Mataffären gick Hemköpen. inte för att barnen är ju som de är, så att det gick inte. Och sen, vad provade vi mer? Brödernas? Ja. Nej, det gick ju inte heller. Det var för stimmigt. Och sen så på taket, Ja. blåser. Så nu kör vi. Så nu hijackar vi en lägenhet av min polare. Men han bor ju här i Norra Torden. Ja, det är nice, vi kör här. Vi. Så då matar vi frågor, för det var ju faktiskt en Q&A då. Okej, då börjar vi då. Vart ska ni bo? Kommun, och varför valde ni just den tomten? Det blev ju Nacka kommun. Och Ektorp. Ja, Ektorp. Ja. Och vi valde den tomten, eller den valde oss. Ja, den valde oss. Det var en polare till mig som faktiskt hade den och hade andra planer för den. Och han ville bli av med den och vi ville ha en tomt, så vi kom överens om ett bra pris och vi är jäkligt glada över det. Ja, verkligen. Tomten så sett liksom är inte den här drömtomten vi hade drömt om. Nej, för den här är planer, precis. ytor och grejer. Men rent geografiskt var det ju helt grym. Absolut. Okej, nu kommer en intressant fråga. Hur delar ni upp vardagssysslorna? Nej, varför tar du det? Därför tycker jag det är viktigt att prata om. Det känns som att du har något underliggande här som ska komma fram. Va? Nej, men hur tycker du? Att det är väl att jag gör allting. Aj! Nej, men hur delar vi upp det? Jag gör ju det mesta med husbygget. Ja, men det är inte en vardagssyssla. Nej, det är inte. Nej, men det, så om vi tänker tvätta? Jag lagar mycket mat, ja, nästan all det gör mat. Jag sköter disken. Ja. Nej, det gör du inte. Diskmaskin. Att du menar att när jag säger så här, kan du starta diskmaskinen på kvällen? Men jag har ju alla hämtningar. Ja, det har du. På vardagar. Jag har alla hämtningar och Micke kommer hem 6:30 typ på kvällen. Så jag har ju barnen därifrån. Lagar mat och grejer. Dammsuger varje dag liksom, och vill att det ska vara verkligen jättefint när du kommer hem. Smörar på för mycket. Jag dammsög idag och jag kan säga att det har inte varit dammsugit på hela veckan. Nej. Men inte för att vara sån. Jag tycker du är grym som hämtar barnen och sånt varje dag, vilket jag har gjort tidigare. Så, fram med det här du ville. Vad var det du ville med den här frågan? Jag gör allt. Nej, det gör du. Nej, inte maten. Nej. Men resten. Så tvätta, städa. Ja, och allt annat. Typ såhär, hålla reda på att barnen badar när de ska bada typ. Nej, men de badar. Ja, när jag har sagt till dig. Hur? Ja. Många gånger händer det. Ja, jag säger lätt bara 95% ja, av gångerna. Exakt. Så jag löser det ju ibland. Ja. En sak ni kan göra är att gissa en sak om vad ni tror er respektive ser fram emot mest med det nya huset då det är klart. Gissa vad jag ser fram emot mest då? Ja, det här kommer vi gå igenom i nästa avsnitt, men det är att vi har ritat in en tvättstuga på sovrumsplanet. Eller hur? Ja. Så nu tror du att jag ser mest fram emot tvättstugan? Ja, det lät jäkligt fel. Det eller är det önsketänket? Nej, men det ser du inte väldigt mycket fram emot. Jo, absolut. Men är det mesta jag ser fram emot med huset? Bara, min tvättstuga. Ja, det vet jag. Myshörnan där du ska se tv. Jag vet. Ett fett kök, stort kök. Ja. Ett riktigt sånt här familjekök. Vad säger man? Vad är det då? Nej, jag vet inte. Det är tvättstugan. Nej. Jag ser nog fram emot alltså att bara ha ett hem som vi vet liksom att så här, det här är vårt. Ja. Det ser jag fram emot och bara så här,
ja, men här kan vi bo för resten av livet om vi vill. Ja, precis. Vi har Alltså, gått i lägenheter ja. alltså, och vi vet att de här lägenheterna ska vi flytta från Ja. ganska snart. Precis, så då har man inte velat så här, verkligen göra det till sitt och så här, så att nu känner jag bara så här, gud vad jag ser fram emot att bara landa där. Det ser jag fram emot. Du då? Nej just det, jag skulle gissa Det är dig. du som ska säga. Garaget. Ja, Ja. faktum är att det är det. Ja. Du ska ha ett eget garage, du kan ha din lilla pojkhörna. Pojkar, Ja, manshörna. manshörna. Ja. Du skulle helst säkert vilja ha en sån här man cave. Ja, men jag också, ska där ju du har en bar. svetsa och köra rondellen. Och... Ja, precis. Bra, då vet vi det. När börjar ni bygga? Ja, det är ju en fråga. Ja, det vet ju inte vi. Nej, det vet vi inte. Men så här är det. Från dagens datum tills bygglovet är klart så hoppas vi att det inte dröjer mer än 3 veckor. Nej. Så ska det väl vara klart. Och så sen har vi lite tid innan markarbetarna kommer igång. Och de behöver vara där i 1,5 månad, kanske 2 månader. Vadå innan de börjar? Nej, när de... Nej, de är där, hänger lite i 1,5 Ja, men månad. jag vet inte. Sparkar lite grus. Ja. Nej, men det tar det för dem liksom. Ah, okej. Ja. Hela markarbetet. Precis, med suterränggrunden och allting liksom. Ja, det är inte så lång tid. Nej, det är inte riktigt lång tid. Nej, Men men jag då- kanske är superoptimistisk också. Jag vet faktiskt inte. Nej, jag har ju ingen aning. För mig hade det kunnat ta liksom att markarbetet tar ett halvår eller så tar det 2 dagar. Jag har ingen aning. Nej, Men ja, det låter ju bra. det låter bra. Sprängningsjobbet tar ju inte jättelång tid. Sen Nej, ska för det är du det göra jag snyggt, tänkt. liksom. Och sen ska alla sprängmassor bort. Ja. Så vill ni ha lite sten så hör av er. Ja, är det någon som vill ha sten i Stockholmsområdet, hojta till så kommer vi. Ja. Då blir det en 60 lastbilar som Ja. så kör. Vi ska använda lite grann av det. Så. Ja, lite grann. Ja, men börja med bygget. Jag vet inte, helt ärligt. Då kan man, april. om 2-3 månader då skulle Ja. vi väl tippa på. Precis. Om allting klaffar nu med bygglov. Exakt. Okej, kan inte ni berätta om hur ni är lika eller olika i era personligheter? Och vad ni tror det är som gör att ni passar så bra ihop? Ja, det är spännande. Vi är extremt olika. Sjukt olika Ja. på allt. Ja. Varenda Jag tror inte det är en enda grej vi är lika i. Nej. Alltså, Jag är en lugn, ja. trygg. Jo men det är sant. Du är lugn, trygg. Jag gillar att vara i naturen, Ja. plocka blåbär. Ja, du gillar inte så här stress och sånt för du är ju som sagt lugn. Ja. Så du liksom blir inte påverkad av stress. Du blir liksom... Och du är inte alls pedant. Du bryr dig typ inte om Men hur det lite, ser jag ut. vill ändå ha det snyggt. Ja, fast du så här, om det inte är det och det ligger grejer där, du kan fortfarande sitta där och käka lunch typ. Ja, men jag ser det mer att så här, är du hemma en dag, ungarna leker, så kan jag vänta med att städa tills innan de går och lägger sig. Ja. Medan du går och plockar när de leker med det. Så här, Ja. Livet ska sitta och leka med någonting och så tittar hon bort. Sen tittar hon tillbaks och då är leksaken borta. Undanstädad. ja. Så det, ja. Ja, och sen är du mer... Ja, alltså du gillar att göra mer saker tror jag. Eller du vet att du vill få aktiviteter och sånt. Och mer då? Hur är jag? Ja, men du är stressad. Ja, jag är Du är alltid sjukt stressad. Fast ibland är inte jag så stressad. Jag är ju nog bara väldigt effektiv. Alltså jag vill att saker ska hända nu. När det liksom är någonting. Jag vill att Du det vill ska att så det här... ska hända innan det har hänt. Ja, det vill jag. Och jag gillar ju inte när man är så här, alltså långsam, typ lat. Nej, precis. Vem kommer? Shit, ägarna kommer hem. Gör de? Ja. Jävlar. Hej Raffe! Hej! Okej, stelt. Tja! Ah, så vi stänger av Va? honom. Vi stänger av honom. Så, den här dagen. Den här dagen, det är Ja. svårt. Men för att sammanfatta det där, vad det är som gör att vi passar väldigt bra ihop då? Jag tror att det är att vi är olika. Tror du det? Eller jag vet inte. Jag vet inte. Det är bara så här. Eller så passar vi inte ihop. Jag tycker om dig oavsett ändå. Ja. Jag tycker man inte behöver ha för mycket saker gemensamt. Tror jag. Nej, jag tror också att det är bra. Vi kompletterar ju varandra på ett bra sätt. Galet Ja. vad vi kompletterar. Ja. Ja. Jag stressar igenom livet och Ja, du tar du det bara lugnt. stressar och Du, stödar ja, men och du jag drar bara tillbaks kittar. mig och jag liksom speedar på Ja, dig. precis. Där har du också, Ja. jag är ju en drömmare och en visionär medan du är en Realist. realist. Kan man också säga. Ja, du vill säga negativ. Ja, men- kan man säga också. Ja. Nästa Okej. fråga. Nästa fråga. Vad har ni för inspo? Vilka konton, filmer och så vidare? Har ni några bilder som ni kan visa? Så vi kan ju visa lite bilder. Min inspo är ju lite mer så här, ja, du vet, beige, brunt, alltså lite den som alla andra har just nu, vilket är lite tråkigt. Men sen har ju vi ändå så här,
Alltså typ de här träpanelerna och sånt som vi har tittat på. Alltså det är väl främst det som... Typ ribbpanel och sånt. Ribbpanel, ja alltså lite men det mer... går ju, det är ju en sjuklig trend och jag börjar nästan kräkas på den. Ja, det är så? Aha. Ja, alla gör den. Okay. Men jag har ju tyckt att det är sjukt fräscht. Ja, jag tycker det är fint. Ja, men för att jag tycker att det är en bra detalj till det här vita och liksom sterila som man har. Och jag är lite inne på så att vi kanske inte ens ska ha vita väggar längre. Nej, alltså att man vill ha liksom kanske grått eller beige eller så här. Och sen min dröm har ju varit betonggolv. Men nu har ju ett trähus. Och jag har ju fått förklarat för mig att det verkar inte gå att ha betonggolv i trähus. Ja, men det går att ha någonting annat som är liknande. Jag kommer inte ihåg vad det var. Nej, men vi får se. Ja, men vi lägger in lite inspo-bilder tycker jag, som vi liksom har. Så fattar ni liksom viben som vi har liksom. Precis. Ja, okej, är det ett arkitektritat hus? Ja, är inte alla hus det? Nej, alltså, för jag tror jag fattade det som att det var liksom att det kan vara också så här, du vet att man köper ett hus här så. Jo, men det är väl arkitektritat från början, eller? Alltså på riktigt, jag har aldrig riktigt fattat den grejen. Är ju. Men det är bara en försäljningspunkt. Arkitektritat. Ja, men alltså då tänker jag... Okej, det är inget så här typiskt prefab. Vi har ritat det själva. Ja, exakt. Vi har inte pekat i en katalog. Nej, det är inget modulhus så sett liksom. Nej. Okej, och jag vet inte om vi har sagt det här, men vi kommer ju ha total entreprenad. Styrd, typ. Styrd. För de frågar om vi ska ha en projektledare eller byggledare. Alltså vi har ju min bästa kompis Peter är ju projektledare. Han gör ju väldigt mycket lokala konverteringar här i stan. Så han kommer vara vår liksom, projektledare. Sen kommer ju vi ha en projektledare på bygget liksom, som vi betalar. Men vi garderar oss åt alla håll här. Med projektledare och jag tror det är bra. Sen med att jag menar med styrd, vi har lyft ut vissa saker som inte kommer räknas in i totalentreprenaden. Typ som kök, kök, golv och så hela källarplanet kommer vi göra själva. Okej, vad bråkar ni mest om? Din stress. Ja. Är det det? Ja, eller jag bråkar nog städning och sen min attityd. Den bråkar vi också ganska mycket om, skulle jag säga. Ja. Eller? Ja, nästa fråga. Hur tror du att ni kommer tackla den eventuella första stora motgången? Till exempel fel mått på en vägg, fönstren passar inte. Typ lite som vi är, tror jag. Ja. Jag kommer lacka totalt på honom. Och han kommer väl typ bara säga, ja, det är ingenting man kan göra åt det. Det är bara att beställa ny och vänta. Ja, det är väl lite så det är. Ja, och det är ju så det är. Men du vet, medan allting kan du inte förutspå liksom. Nej. Jag vet inte. Och jag är så glad att du är så. Ja. För det är så skönt att ha det i livet. Liksom. För sen när jag har så här freakat en stund. Och sen kommer man ju liksom ner på jorden och bara så här, ja, det blir inte bättre. För att jag typ lackar ur nu. Sällan. Nej. Jag tror aldrig det har hänt. Men du kör på fortfarande. Ja. Jag kan inte styra. Nej, jag vet. Det bubblar. Ja. Jag märker det. Okej, men det var alla frågor. Jag hade en sista fråga då. Vem kom på namnen Livia och Valle? Och Valle heter ju inte Valle. Han heter ju Walter egentligen. Walter. Från min morfar som heter Walter Bratzhela. Ja. Och så skämtade jag en dag att fan, han borde heta Boss också. Walter Boss. Och det var verkligen ett jätteskämt för mig. Och du bara, ja! Jag och så älskade det. blev det arbetsnamn och sen blev det namn. Ja, så nu heter han Walter Boss. Livia Selin. Det kom jag på. Det tog du då. Jag tyckte det lät jättefint. Det var mitt favoritnamn. Ja. Så. Jag hoppas ni känner er nöjda med svar. Ni får jättegärna fråga mer, men då kanske ni svarar rakt i kommentarerna istället. Ja, men det här var typ de mesta frågorna kring alltså, som vi fick. Ja. Det var inte så mycket mer. Jo, en fråga till. Det var någonting om vi har frågat typ pappa om hjälp med husbygget. Jo, men vi... För det var flera som frågade. Vi var nere i... När vi började... När jag började. Skissa på hur planritning och huset skulle se ut. Då var Rickard med och bestämde lite. Men sen har vi inte riktigt haft någon dialog om det. Nej, inte av någon speciell anledning. Han är ju skitduktig. Han är skitduktig, så vi kom ju. Sen har det varit så, det har ju varit ganska så här, det har gått lång tid innan vi har kommit igång med allt det där. Så jag tror att när vi väl börjar liksom komma igång. Ja, då hoppas jag att han flyger upp och bara hjälper oss. Ja, det hoppas jag med. Nu kommer vi veta också om Rickard tittar på de här frågorna. Ja, för hör han av sig nu? Ja, precis.
Ja. Nej men så det är mest, vi har inte tagit någon hjälp än då. Men vi kommer Nej. garanterat göra det om vi behöver det. Alltså, 100%. Men Jon är ju jätteduktig designer också. Designer. Så vi satt faktiskt i morse med visualiseringarna och gick igenom dem lite. För han har ett bra öga. Ja, han har jättebra input. Så han kastade getögon runt bara. Nej, nu är jag trött. Ja, Nu måste vi stänga ner här. Nästa vecka, då blir det kul. Ja, då åker vi upp till Sundsvall. Och då har vi visualiseringar, vi visar planritningar och allting. Så då får ni verkligen hänga med på något kul. Och se, för det här är ju det är vår lilla bebis nu som vi har ritat och byggt. Eller hur? Stämmer. Yes. Bra. Då ses vi nästa vecka. Det är verkligen. Ja.